Hello! For this video I wanted to talk to you about another Swedish tradition, which is Kräftskivan. It could kind of translate into the crayfish party. The crayfish party. So Kräftskivan is a Swedish tradition that is set in the month of August. Swedes have been eating crayfish since the medieval times, but in the 1500s it was considered party food for royalty and it was served warm. In the 1800s, the crayfish party, Kräftskivan, was introduced to upper class people, and it was a way of saying goodbye to summer and welcoming autumn. But now the crayfish was served whole and cold. But the expression kräftskiva didn't appear until the 1930s. Due to the crayfish plague, Sweden had to import crayfish from countries such as Turkey, Spain and China in the late 1960s. This made it easier for people to get hold of crayfish, which meant that kräftskivan spread throughout all of the social classes. So what makes the kräftskiva different from any other Swedish old party? Well, other than the crayfish, it's the decorations. At a kräftskiva, you normally have the crayfish party hats, crayfish aprons, crayfish plates, paper plates, crayfish table decorations, and man in the moon decorations. The man in the moon, crayfish, don't even ask. Other than the crayfish and the crayfish decorations, it's like any old Swedish party, with snaps and snaps songs. Som bränner bra och gör mig sketfull fort. Expediten som fort av hur gammal kan min herre vara. Och det kommer inte igen ett grundårsväng. Men det var ju inte bra, jag fick ha sprit ikväll. Då plötsligt en idé jag fick, de har ju sprit på själv. Många flaskor stod där på rad, jag tänkte jag blir full och glad. Den röda drycken åkte ner, nu kan jag inte se något mer. Armen i vinkeln. Blicken i skyn. Så var det menat. Vi vill ha renat. Vårt mål. Alkohol. Enda hål vid tå. Nu ska vi göra det jättesnabbt. Okay. Amen. 3, 2, 1, kör! Armen i vinkeln. Så var det menat. Vi vill ha renat. Vårt mål. Alkohol. Enda hål vid tå. Skål! 5, 6, 7, 1, 2, 75, 6, 7, 75, 6, 7, 73, 1007, 1003, 1002, 1007, 1627, 17, 18, 16, 15, 13, 19, 17, 18, 16, 15, 11, 19, 72! So do we only eat crayfish at a kräftskiva? With the crayfish, it's usually baguettes, knäckebröd, cheese and pies. If you're going to a crayfish party, I've made you a list of things not to forget. You can thank me later. Here we have the list. Crayfish, oh yeah, alcohol. Only if you're over 18. Cheerful mood, because we don't want a buzzkill at our kräftskiva. Okay? I think that's all you need to know. If you hear someone singing, then get ready with your little schnapps glass, because shit's going down. So that was everything I felt like sharing with you. Now you know everything you need to know about Kräftskivan. You're welcome. Thank you so much for watching this video. Give it a thumbs up if you enjoyed it, and I will see you in my next video. Take care. Hejdå! Due to the crayfish plague, Sweden had to import crayfish from Turkey, Spain and China
Är det fest? Får man komma? Får man ta med sig någon? Hur många är det fest? Voila! Due to the crayfish plague, Sweden had to import. Why can I not? Gumman läste teater, men gumman kommer inte ihåg manus. Vad fan? Bra. And if you're new, feel free to subscribe. Det är på försök på ben. Nej. Nej, jag kan inte. Ja, det går inte. Vad är det? Gillar du inte att ta i huvudet? Jag bara, du måste dra med den så hela hjärnan. Men hjärnan, ja, den är ganska äcklig, den är typ såhär grå. Alltså. Du måste vrida av mer liksom. Den kunde jag också. Ta en till. Ta vilken som helst och spräng till. Nej, alltså kolla här, hallå, istället för att dra av huvudet så måste du vrida. Ta hörnorna så och så gör du så. Åh, jag får panik. Och så kan du försöka få av det så du kan ju göra så här också. Så att det kommer. Och Du får så vicka lite av så, ja. precis så. Sen är det bara att dra av din mitten. Och sen Ta tag i din där. Men nu benen. Vänta, jag kan vänta. Den är död. Okej. Kloka någonstans. Du klarar det. Går. Nej, det är bara... ja. Ja, sådär, ja. You don't like shrimp? Oh, I think I do. But it looks kind of small right now. Bra, fortsätt. Ja! The shrimp on the silver size. Yeah, I know. Och så I Rom. Och så har vi en hårtorkar så vi kan liksom få igång mitt hår. Eller förlåt, skägget menar jag. Ja, ni dricker för jättadåligt. Så jag kan blåsa lite om det hjälper. Skål!